Hejsan! Jag tänkte ju säga i den här videon om Ullared. Men det var så här, på tisdag nu, den 16 juli, åker jag till Ullared med min mamma, min pappa och Ida. Och jag pratade om fanträff, om jag typ ska ha typ någon så här liten så här fanträff. Och det tänkte jag ha. Så ifall ni vill träffa mig, så är det bara komma dit. För förra året när jag var på Ullared så hade jag så här, klockan 2 så var jag vid sminket så ni kunde komma dit och träffa mig. Och det kör jag detta året också. Så klockan 2 så går jag till sminket och kikar runt där, så kan ni kolla, komma dit till sminket då, så kan, ifall ni vill ha bilder, prata, autograf, whatever. Så ja, klockan 2 vid sminket på Ullared så kan ni träffa mig. Men det var bara det jag ville säga i denna videon. Jag sa inte det i förra videon, utan jag kände att det var en lite separat video. Men jag hoppas att ni är nöjda och glada med den här videon, att jag berättar att jag ska åka dit den 16 juli. Och att ni får träffa mig klockan 2. Ja, men det kommer att bli jättekul och jag har längtat as länge efter Ullared. Jag bara, I love it. Hoppas att ni är med den här videon, så här ser vi. Hejdå!